Ja, jag får ju ofta frågan, hur går det egentligen till när man dejtar dig, Leo Berger? Vad är dina styrkor och svagheter? Ja, man kan väl säga så här, jag är ganska ombytlig. Jag kan liksom variera mig. Sen är det inte säkert att allting passar bara för det. Men det finns liksom olika variabler och de är ganska många. Och man kan ju säga att du får ett ganska omväxlande liv om du dejtar mig. Det kan man säga. Det är väl det bästa man kan säga om det. Sen finns det ju saker då som, ja, jag har hund till exempel. Jag har lite oordning ibland, ungefär som i mitt huvud. Och ja, sen kommer ju de här lite värre sakerna. Som jag kanske inte ska säga öppet så, för det är inte så bra reklam. Och allting handlar ju om att göra reklam för sig själv.